Hur känns det med surströmmingen? Surströmming? Ja, det vet jag. Inte jättetaggat egentligen. Alltså, vi får hoppa på det bästa och hoppas att magen inte följer med nasen där och kan hålla emot. Hej och välkommen tillbaka till Mix. Det är en ny video och här så ser ni att vi har lite mer en specialvideo idag. Ja, vi ska prova på den svenska traditionen att äta surströmming. Så det här är ju inte någonting jag direkt är taggad på, men nu ska vi väl måste våga prova den lilla bit åtminstone, eller vad tror du för sen? Jo, och ja, vi får öppna anta tror jag. Ja. Så kör vi på här. Så, och här är ju, vi har inte en konserv öppnar, så vi tar istället en liten bättre saker. Jag kan gå snabbare det här till och med. Ja, nej, det borde ju funka. Jo. Men det var jätte, det var fint det. Alltså vet du vad det var det bästa jag varit med om? Alltså det var det bästa jag varit med om. Usch, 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 usch. Men ja, vi har kommit så långt. Men här att vi har fått upp den här sättet. Känner du inte honom mer? Ja, nu gör jag. Vi verkar vara ensade med. Är det glad du är? Alltså jag kommer tåra med sin doft. Alltså jag luktar inte så skit som jag tyckte det skulle göra faktiskt. Jag måste ha fel för det här tycker jag inte luktar så farligt. Alltså jag luktar... Jag vet inte vad jag luktar, för jag luktar som... Alltså jag typ har... Jag luktar rutig fisk, det är vad jag luktar. Alltså vet du vad jag kan säga där? Det här luktar bättre. Du pilar ju för att det luktar så äckligt. Ja, jag kan säga det i alla fall jag. Jag tycker inte så farligt. Det är som inte... Det luktar typ... Ja, om inte du tycker att det luktar äckligt så då vet inte jag vad fan är för fel på det. För det är inte... Åh! Men jag öppnar lite för jag ska tvätta händerna för jag har allting av det. Mm. Satan blir det fossa. Okej. Jag tycker det är ja, jättekul. Alltså det här är den bästa videon jag gör. Igen. Lägg honom på locket. Använder det som bord. Ja, vi lägger det. Vi får testa det. Vad vill du lukta på? Nej, jag vet hur det luktar. Ska vi ta hummel och hummelobb? Nej, satan helga. Vad har vi inte i kommentaren att säga idag, jag och du, Jakob?
Vad vet du kommit till kommentarerna? Att det kan... Där är... Kanske det har varit vidrigat som finns i... Jag vet inte vad. No, det är som ghostchillen. Jag är ganska chill, ja. Och den här killen sitter och... Vad är det som händer? Okej. Okay. Kanske inte så stor böta. Men... bästa man spy minst. Ett! Vänta, där är värre. Där är värre, för lukten är inte så fallen mer. Jag var vänster med, men att... Tre. Två. Två. Ett! Nu! Jag fick det! Jag fick det! Ja, fy fan heller. Jag har så salta säkert. Att fy fan, det är salt på den. Jag var äcklig på. Ja. Fy fan, jag måste bara hitta oss. Jag måste bara göra det. Vänta, se på. Fy fan. Ah, fy fan. Har du smak? Äcklig smak. Nåja. Jag klarar att det är så att jag får svälja. Jag failar nog lite. Men jag tror det. Andas. Jag fick ner den. Jag vill komma upp. Jag tror vi lämnar det så där. Tack för oss och hoppas ni gillar den här videon. Och gärna vi hade vår kompis. Och ta subscribe och gilla och kommentera. Se om vi ska ta testa någonting annat. Ja, om ni vill. Gärna inte något sånt här som är lika äckligt som det här, men nej, den kan vi nog testa på, men vi lämnar det så där. Och tack för oss. Ja. Vi syns i nästa video. Tack.